Mina damer och herrar, i en träslöjdssal på Backaskolan på Kirseberg fanns det tre stycken träslöjdsentusiaster. Den första var stor, hade en gigantisk kniv, kunde tälja vad som helst av gamla trästammar. Den andra var lite mittemellan stor, hade en helt vanlig morakniv, kunde tälja av gamla pinnar och kvistar och sånt. Till exempel kunde tälja ett par nya glasögon. Och den tredje träslöjdsentusiasten var inte riktigt van vid knivar, så den entusiasten hade bara fått en smörkniv som var ganska trubbig. Den var helt omöjlig att sticka sig. Men entusiasten var nybörjare och superklar ändå. Varje eftermiddag efter skolan så brukade mellanträslöjdsentusiasten förbereda kvällens träslöjdssittning då de skulle tälja saker av både det ena och andra. Och medan träslöjdsentusiasten förberedde sig så sjöng hon en sång om att vässa knivar och flippa med på kyssa den stora kniven. Träslöjdsentusiasten fick se
märke. Visste vreden inga gränser. Det var ju detta! Det är han som hade gnavt i mitt virke. Någon som hade tagit in i mitt trasslöksal. Ursäkta mig. De där tänderna är människotänder. Jag ser att det är kaniner. Jag kan inte spåra en kanintand i virke när jag ser det. Maj lurar. Och så kom mellanträdet. Vad var detta? Jag bara sa, någon har gnagt på alla bladen som jag skulle ha kvar och göra den här vackra vispen som jag skulle tälja. Är det någon som har gnagt i mitt virke? Och så kom den lilla träslöjdsentusiasten fram till glasspinnen som han hade samlat häromdagen och sa att den glasspinnen som fortfarande doftade vanilj var instucket i ett vitt, fluffigt djur som liksom hade glasspinnen på sin tunga och låg medvetslös på bröden. Med pinnen. De tre träslöjdsentusiasterna närmade sig kaninen och tittade ner på denne. I ett kaninhål för att aldrig mer komma tillbaka. De tre träslöjdsentusiasterna kunde träget träna vidare och välja med sina träslöjdsknivar och levde på så sätt lyckliga i alla sina dagar. Snippt upp nu så är jag som är slut! Dyka upp på berätteribolaget.se alldeles strax. Där finns även fiffigt material om man vill skriva ut och göra sina egna samlarbilder i stil med den som Matteo har. Kan göra egna med sig själv. Jo då, mina damer och herrar.